Hej och välkomna! Socialt arbete, vad är det egentligen när man tänker efter? Idag är det ju ett yrke med examen från universitetet och ganska tydliga metoder. Men det har inte alltid varit så. Så hur gick det egentligen till? Hur gick vi från att det mest handlade om en ren välgörenhetsimpuls till att bli en erkänd akademisk profession? Ja, det är precis den resan vi ska titta närmare på nu, med extra fokus på hur det sett ut här i Sverige. Så häng med! Okej, så för att göra det här lite greppbart har vi delat upp det i 5 delar. Vi börjar liksom från grunden, från välgörenhet till kall. Sen ska vi träffa 2 otroligt viktiga pionjärer med helt olika visioner. Efter det zoomar vi in på Sverige och hur yrket växte fram här. Och sen det stora akademiska språnget, jätteviktigt. Och till sist så landar vi i nutiden och blickar lite framåt. All right, då kör vi. Första delen, från välgörenhet till kall. Försök att tänka er en tid innan det ens fanns något som hette socionomutbildning, innan lagarna fanns på plats. Vad var socialt arbete då? Vad handlade om i sin, allra djupaste kärna? Ja, vad är det i grund och botten? Det är ju den stora frågan, eller hur? Och svaret, det är faktiskt inte alls så enkelt som man kan tro. Hela yrkets utveckling hänger faktiskt på hur man har försökt besvara just den här frågan. Alltså, i grunden handlar det ju såklart om de här sakerna. Att hjälpa, att stötta, empati, att skapa förtroende. Men också att faktiskt använda kunskap och att balansera det privata mot det offentliga. Det här är liksom själva motorn i det hela. Men, och det här är en viktig poäng, det räcker inte med goda intentioner för att skapa ett yrke. För det krävdes struktur, metoder och en riktigt tydlig definition. Och den där definitionen, den var verkligen inte självklar. Tvärtom. Man kan säga att hela yrkets identitet föddes ur en ganska het debatt. En debatt som på många sätt personifieras av 2 otroligt inflytelserika kvinnor. 2 riktiga pionjärer. Så vi får backa bandet lite. Vi åker till USA, runt sekelskiftet 1900. För det är här som 2 kvinnor lägger grunden för egentligen 2 helt olika framtider för det sociala arbetet. Vi pratar om Jane Addams och Mary Richmond. Kom ihåg de namnen, för deras idéer de ekar fortfarande i korridorerna på varenda socialkontor idag. Här ser vi verkligen den här krocken. Det är nästan som natt och dag. På ena sidan har vi Jane Addams. Hennes budskap var glasklart. Ändra systemet. Hennes metod? Jo, att faktiskt bo och leva tillsammans med de fattiga, dela deras liv och utifrån det driva på för stora sociala reformer. Hennes fokus var alltså på samhället, på strukturerna. Och på den andra sidan, där har vi Mary Richmond. Hennes approach, tvärtom, ändra individen. Hon vill ha professionell diagnostik, systematiska metoder för att jobba med enskilda fall. Hennes fokus var helt och hållet på individen. Systemet eller individen, där har du kärnan i debatten. Och det här citatet från Jane Addams, det fångar hennes tänkande perfekt. Alltså, hennes poäng var att det goda som du och jag har, det är inte säkert på riktigt förrän alla har det. Man kan inte sitta på ett kontor på avstånd och hjälpa. Man måste vara där, dela folks vardag och kämpa tillsammans med dem för förändring. Man måste vara en del av gemenskapen, inte någon extern expert som kommer in och pekar med hela handen. Men samtidigt, på den andra sidan av debatten, kom Mary Richmonds bok Social Diagnosis år 1917. Och den förändrade allt. Den blev en riktig hörnsten för ett helt annat sätt att tänka. Metodiskt, professionellt och helt inriktat på individen. Det som vi idag skulle kalla för casework. Man kan säga att hon gav socialarbetarna en konkret verktygslåda. Okej, så med den här bakgrunden, den här spänningen mellan system och individ, så förflyttar vi oss hem till Sverige. För hur tog vi egentligen de här internationella idéerna och gjorde dem till ett svenskt yrke? Och för att fatta den svenska resan så måste vi reda ut ett begrepp, professionalisering. Och det är inte så krångligt som det låter. Det är helt enkelt processen när ett jobb, slutar vara bara ett jobb och blir en riktig profession. Med vetenskaplig grund, med ett eget ansvarsområde och med egna etiska koder. Det är en slags uppgradering kan man säga. Och den här processen i Sverige, den har skett i några riktigt tydliga steg.
Allt började i början av 1900-talet när de första socialinstituten dök upp. Plötsligt fanns en formell utbildning. Sen ett stort kliv 1964 då de här instituten uppgraderades till socialhögskolor. Men det kanske allra största, det kom 1982 med den moderna socialtjänstlagen. Då samlade man ihop alla tidigare lagar och skapade en enhetlig ram för allt socialt arbete. En jätteviktig milstolpe. Men okej, utbildning och lagar i all ära, men det räckte inte. För att verkligen bli en fullfjädrad profession, då krävdes ett sista, helt avgörande steg. Och det var det akademiska språnget. Alltså resan från att vara ett praktiskt hantverk till att bli en egen vetenskap. Och då kommer vi till nästa viktiga begrepp, akademisering. Och det betyder precis vad det låter som, att yrket blir akademiskt. Det flyttar in på universiteten, får en egen vetenskaplig kunskapsbas, egen forskning och egna akademiska examina. Tänk socionomexamen. Det blev helt enkelt ett ämne i klass med, säg, juridik eller medicin. Och den här resan in i den akademiska världen, den gick också stegvis. Först hade vi ju socialhögskolorna som var sina egna fristående institutioner. Men sen, 1977, kom den stora högskolereformen som integrerade dem i det vanliga universitetssystemet. Och bara 2 år senare, 1979, kom det avgörande beslutet. Socialt arbete blev ett eget officiellt forskningsämne på universiteten. Det var då det hände på riktigt. Och varför var det här så otroligt viktigt då? Jo, för att det gav hela yrket en solid vetenskaplig grund. Man byggde en livsviktig bro mellan teori och praktik. Helt plötsligt handlade det inte bara om att göra rätt saker, utan också om att veta varför man gjorde dem, baserat på riktig forskning. En enorm skillnad. Och den här bron mellan forskning och praktik, den byggs faktiskt fortfarande, aktivt. Ett jättebra modernt exempel är det här med kommundoktorander. Det är alltså doktorander, forskarstuderande, som är anställda i en kommun och forskar på frågor som är direkt relevanta för just den kommunen. Snacka om att stärka kopplingen mellan den akademiska världen och den verklighet som socialarbetare möter varje dag. Helt perfekt! Och allt det här, hela den här långa resan, leder oss fram till sista delen. Yrket idag och, imorgon. Så var står vi nu och vilka är de stora utmaningarna framöver? Och ett av de allra största stegen för att verkligen cementera yrkets status, det togs faktiskt för bara några år sedan. År 2019 närmare bestämt. Det var då man införde legitimation för hälso- och sjukvårdskuratorer. Och det här är större än vad det kanske låter. Det är ett otroligt viktigt steg i professionaliseringen. Ett slags kvitto från samhället på att det här är ett yrke som kräver en specifik, hög kompetens. Så om vi ska försöka sammanfatta vem den moderna svenska socionomen är idag. Det är en person som har en skyddad yrkestitel, en socionomexamen. En persons arbete vilar på 2 stadiga ben, vetenskaplig kunskap och beprövad erfarenhet. Och det är en person som måste kunna navigera i ett otroligt komplext fält där kraven på specialisering bara ökar och ökar. Vilket för oss tillbaka nästan hela vägen till början och lämnar oss med en sista stor fråga för framtiden. Hur ska socialt arbete bäst balansera den här vetenskapliga, evidensbaserade identiteten med sitt djupt mänskliga, personcentrerade uppdrag? För den där spänningen, den mellan Mary Richmonds systematik och Jane Addams medmänsklighet, den finns ju kvar. Och den är kanske när allt kommer omkring den eviga pulsen i det sociala arbetets själ. Tack för att ni har lyssnat!